Rickard, vad har ni på gång just nu? Jag vet att ni har gjort mycket. Du nämnde tidigare er produktionsanläggning här i Göteborg. Mm, mm. Vad gör ni för investeringar just nu som inom klimatperspektivet? Men lite av det här med affärsmodell som jag pratade om, att mycket av de stora investeringar vi gör nu, de går ju också mot områden där vi ser att vi kan göra en, en god affär, så, som också hjälper till att driva omställningen. Vi investerar stort i ny produktionskapacitet, för att möta elbilsefterfrågan till exempel. På samma sätt så investerar vi på järnvägssidan, och naturligtvis också på vindkraft just i stora satsningar. Vi gör inte bara bygga kapacitet, utan också forskning och utveckling på att ta fram ännu effektivare eh, lösningar, för de här industrisegmenten. Så där, där går in rätt stora pengar. Mm. Och sen, så, det här, Vi pratade kort om cirkularitet. Jag håller med om det. Det kommer att vara jätteviktigt. Och, och Här kan jag ta exempel på vad vi gör på, på tågsidan, inom, eh, inom den spårbundna trafiken. Så har vi också nu sensorer i, i våra lager. Och Vi vet ju hur lagerna mår på järnvägsvagnarna. Och där då kan vi ha mera preventivt underhållsarbete. Och istället då för att ta ut ett lager och smälta ner och göra ett nytt lager, så kan vi ta ut lagret och renovera det och stoppa tillbaka det igen. Och det här gör ju att vi gör en enorm CO2-besparing i hela som hela värdekedjan, hela den cirkulära ekonomin. Som våra kunder också uppskattar. Och här har vi investerat och byggt den, den kapaciteten på flera olika platser runt om i världen för att försöka accelerera också den cirkulära ekonomin. Så mm. Det är några exempel på att vi, som jag sa, vi försöker ställa om vår portfölj utifrån hur ser hur ser affärsmöjligheterna ut? Och många av våra stora möjligheter som vi ser, som vi får lite energi av internt. Det, det är nära den här stora omställningen som vi alla behöver göra. Mm.